vårvärmen har ju liksom tagit oss med storm nu över nästan hela landet, Emilia. Och då genast börjar man tänka vårkläder förstås. Eller hur? Ja, det är man så är härligt. Sugen på mönster och färg och att bara få frossa i härliga vårtrender. Ja, och någonting som folk frossade i nu i veckan, det var ju knytblusen. Mm. En del visste inte vad det var. Nej. Men då kunde man bara gå till sociala medier och se vad det var. För det var många som postade bilder förstås med den här stora rosetten. Här ser vi några av dem. Såklart. Vad är det som gör just knytblusen så till ett powerplagg? Ja, men just i det här fallet så blev det ju verkligen till ett powerplagg med tanke på att Sara Danius har, hon äger det här plagget. Hon har verkligen gjort det till sitt signum och sitt signaturplagg. Men det har ju funnits med sedan 70-80-talet som man har sett den i trenden. Margaret Thatcher, en annan stor powerkvinna som bar verkligen upp det med bravur. Och det har blivit någonstans, tror jag, liksom kvinnans striktare plagg som ändå är så mjukt och feminint. Men det är häftigt att se när mode får en röst, när man verkligen kan med ett plagg visa och stärka någonting man verkligen tycker och står för. Och att det var enkelt och billigt att omfamna, man såg visa som knöt sjalar eller det man hade man förstås. Man behöver inte ha en knytblus, utan man kan verkligen knyta mycket runt halsen. Och jag bär förstås en knytblus idag. Det är någonting som man också kan bära på så många olika sätt. Man behöver inte göra en rosett, utan man kan låta det hänga löst också. Men jag tycker mycket om knytblusen. Ja, jag med. Vad är det mer som gäller i våra? Du har tagit med en hel uppsjö kläder här. För så här är det. Det är ju såklart väldigt många trender som man möter vid varje säsong. Och man kan inte plocka upp alla. Man kan ju såklart inspireras av några och blanda ihop med det man redan har i garderoben. Alltså med de här grymma basplaggen som man har, har man som en liksom grund och sen så adderar man vårens trender. Så man ska absolut inte byta ut sin garderob, det är inte det handlar om, utan plocka lite här och där och hitta någonting som man gillar, eller om man redan har någonting som är en gammal trend som man kan plocka fram igen i sin garderob. Så jag har ju med mig förstås då ett gäng som ni ser, mycket färger och mycket mönster. Men ska vi börja med? Vi börjar med, tycker jag ändå, dig faktiskt. Jaha, det är så bra att ni äntligen har en levande modell. För det är ju såklart blommor. Och det är ganska stora blommor som man ser i butikerna. Och precis som du har där, man också har lite olika färgkombinationer. Liksom rött och grönt. Och som du har stylat nu, helt perfekt. Tycker du det? Tack så mycket. Oh, jag får tummen upp. Vad glad jag blir. Ja, men med en stark färg. Så att helt plötsligt blir en blommig klänning väldigt cool. Du skulle ju dessutom kunna, om du ville, dra på dig antingen den här knallblåa skinnjackan där. För att återigen få. Eller sätta på en skinnjacka eller en jeansjacka. Och då har du någonting helt annat. Du kan till och med få prova den här. Ja, men jag tänkte göra det. Precis, den var uppknäppt. Det var därför jag valde jeansjackan. Så bra. För det kan ju vara det. Jag har förut haft lite svårt för just här mycket mönster. Ja, men precis. Men stormönstret är en helt annan sak. Ja, men då blir det ju någonting annat. Plus att du också då kan... Här får du ju ett coolt plagg. Alltså jeansjacka klär ner en väldigt fin och feminin blommeklänning. Mm. Så måste jag visa en annan härlig grej. Vi måste vända på så här kanske. Men nu, alltså jag är så lycklig att jag får ha dig som en levande modell här. Så grymt. Här är då ett trendigt sätt att bära jackan på. Då ska man alltså felknäppa den. Det här låter ju väldigt märkligt. Riktigt. Ja, på riktigt ska man göra det. Så nu ska vi se. Nu blir det liksom fylleknäppa så. Kallas det också för. Det kan man få säga nu. Det är klart man får säga det. Fylleknäppa, felknäppa, trendknäppa. Det finns väldigt många olika varianter på det. Det man gör ganska ofta. Så här faktiskt. Så ska man sitta. På riktigt? Eller luras du? Nej, jag luras inte. Om man liksom tittar på jeansjackan på sociala medier så sitter den så. Okej, lite så som att jag hade lite bråttom, eller? Exakt, men då ska man knäppa den hela vägen ner så. Så där har du en väldigt fin. Men det här är ett snyggt sätt att bära. Och här kan man ju sätta på broscher och annat. Liksom. Här kan du också plocka upp, om du hade haft jeansjackan, ett par svarta byxor, en vit skjorta. Då kan du plocka upp en annan väldigt trendig liten accessoar, vilket är den lilla sjalen. Den ser man mycket av nu. Exakt. Och har inte sjalen blivit lite kortare också? Den har blivit kortare. Ja. Den är i just det här formatet ungefär. Mm. Och då kan man liksom bara göra ett sånt här typ av knyt. Jag ska inte förstöra ditt hår, men du förstår. Nej, men den här känslan så. Inte liksom kanske just den här superklassiska knytningen, utan mer ett lite coolare sätt att knyta den på. För det är just där som det faller för mig. Att jag tycker det är svårt med hur jag ska knyta. Ja, men där har du ett... Det låter som att jag inte kan göra fel då. Du kan, knyta den superklassiskt, men du kan knyta den här lite piratvarianten också. Men att bli en lite kortare så blir den ju genast lite enklare att jobba med, tycker jag. Lite mer hanterlig. Exakt, så. Sen så då, förutom de här blommorna, det är mycket blommiga, alltså långa blommiga såklart. Mm. Vi har den här mitt på vaden-längden som du har, som är supertrendig. Den klänningen du har på dig nu, eller vi ska se om vi inte har en till här vi skulle kunna plocka fram, kan man även faktiskt bära med ett par jeans under.
Jaha. Så att klänningen, den här skulle man kunna styla med på jeans. Varför vill man ha det då? För att det är också ett sätt att bära upp ett plagg och kunna göra, jobba med kontraster och göra något som är väldigt guldigt, lite tuffare. Och sen är det förstås då det blommiga sätten att liksom jobba mycket med, eller bära de här, att man matchar liksom, just det, från topp till tå. Men att det kanske inte är en klänning utan kjol och byxa. Det där ser man mycket med skjorta och kjol. Precis, exakt. Och sätter överhuvudtaget, alltså det här, sådana här varianter, om du håller den här. Superfina varianter. Också återigen tycker jag att det här, liksom, den här typen av plagg är så bra för att man kan bära en sån här typ av kjol med ett par sneakers och ett par platta skor, att det inte behöver vara uppklätt. Och sen är det bra med tvådelat, att man kan kombinera upp det med annat. Exakt, så är det verkligen. Så det är lite så. Och när vi ändå pratar om mönster så tycker jag att det är kul att man kan faktiskt mixa mönster. Det här är ju väldigt supertrendigt. Rutigt, blommigt. Det där skulle jag inte hitta själv. Nej, i affären. Nej, men det är en speciell variant. Eller som men, jag har men, här. Går jag på färgerna då, Emilia, om jag vill försöka hitta mina egna varianter? Men då har du just känslan där, att där har du ju, går man i samma färgskala. Mm. Så här har, jobbar du med det lila. Det är samma sak, du kan jobba med svartvitt, så du kan ha prickigt. Den här med kanske ett par svartvitt randiga byxor. Prickigt och randigt funkar jättebra, det är lite snällare. Men då har man just att man går i samma färgskala. Men, eller så kan man göra att man verkligen kan gå loss totalt. Jag tycker bara det är en djungel när man ska försöka hitta de där matchningarna själv. Ja, men det är bra, nu är ett steg på vägen. Man måste våga testa lite, tror jag. Att man inte känner att det är bara mode, det kan inte gå så fel. Eller så kan man plocka upp en accessoar. Pricket är jättetrendigt just nu. Och då kan man bära den till par jeans och en randig skjorta så här. Det är ju ändå en ganska snäll styling, men då har man ändå vågat att mönster mixa. Ytterplagg trenchcoaten läste jag var stort tillbaka. Den är så. Här har vi den. Om man tittar här då, vad är det som gör just att en sån här typ av trench känns lite uppdaterad? För den är väldigt klassisk, det är väldigt klassisk plagg. Om man har en trench så ska man aldrig göra sig av med den, den bästa investeringen man kan göra för sin garderob. Men här kan man titta på fina detaljer som de här där knytet runt ärmen exempelvis, som är superschysst. Eller om man tittar på en sån här typ av trench som är dubbelknäppt hela vägen. Ganska stor och oversized, alltså en större silhuett. Eller till och med gå loss på andra material eller mönster på trenchen. Men det kanske, för det kommer ju komma reor sen på de plaggen vi ser nu absolut. I butikerna. Det kanske är ett sånt plagg man ska investera i då? Lite men trenchen, skinnjackan, jeansjackan, det är tre, tycker jag, vår ytterplagg som alltid håller, som finns där alltid oavsett trend. Sen så kan man ju göra dem extra trendiga. Nu har jag valt en skinnjacka som är knallblå. Här finns en skinnjacka som är knallröd. Men det är också en sån där grej som jag tycker, visst, den klassiska skinnjackan är svart och den håller för alltid. Men jag har en gråblå skinnjacka i min garderob som jag har haft i 7 år, som jag fortfarande älskar. Och där stod jag verkligen och gjorde det här valet. Ska jag våga färg eller ska jag våga svart? Och jag känner, för min garderob så har den adderat. För då kan jag ha min strikta vita skjorta, mina svarta kostymbyxor och så har jag en färg på min skinnjacka istället. Och då gör det verkligen någonting för hela looken. Och jag känner totalt igen mig i det där. Fast jag hade nog valt den svarta för att man tänker mer praktiskt. Men du har ju helt rätt. Och det är ju ett säkert och superbra investering såklart. Visst gillar du kostym? Älskar kostym. Gärna helvitt tycker jag är fint. Ja, men precis. Ja, den här är ju alltså, verkligen, det är ju kanske den bästa plagget man kan bära på vårens fester. Och den vita powerkostymen med kanske till och med en powerblus, en knytblus under. Alltså det går inte fel. Nej, tycker du om helvitt. Man får inte spilla bara. Men precis. Ja, man får gå på fester där de inte serverar rödvin. Det brukar vara så. Jag brukar spilla mat i för sig, så det är oavsett. Ja. Men sen är det ju väldigt, väldigt mycket knalliga färger. Det är mycket pastell. Alltså alla möjliga nyanser av pastell, men det är också väldigt mycket knalliga färger. Och att faktiskt våga, nästan att man ska våga ha knallblått och knallrosa ihop. Man kan plocka upp en sån här liten galen färgkombination med färg liksom på, mot det här då, att man kontrasterar i färgerna. Vad fint! Färgkostymen är färg helt enkelt. Härligt med färg. Det piggar ju verkligen, verkligen upp. Ja, men eller hur? Och sen så är det också då, när det gäller accessoarer så är det sjalen såklart. Sen är det vita skor. Vad tycker du om vita skor? Nej, men alltså jag tänker ju lite på så här, jag vet inte, chillinggänget och när man gör hån av dansband. Ja, du tänker så. Men alltså, tänk dig själv liksom en strikt look igen och sen så har du plockat upp en trend i det.
Då är de vita skorna någonting. Om man ska ha ett par väldigt, väldigt trendiga skor så är det vita boots eller vita platta skor. Eller så kan man köpa vita sneakers. Det vågar jag ha. Där, ja, ja, men det vågar jag ha. Jag får förlika mig med de vita skorna. Okej, så att sammanfatta vårtrenderna då. Mm. Ja, men precis. Då har vi ju såklart klassiker som man alltid ska behålla. Det är trenchen, det är skinnjackan, jeansjackan. Superbra investeringar som alltid finns där. Våga färg, våga pastell. Och sen så skulle jag säga, jag måste nästan få bjuda in, för jag bjuder in dig. Kom, du är ju så himla också, alltså perfekt. Kolla Jessica, du är också i trend. Vi får gå knallig färg. Och sen så det röda läppstiftet med den knallrosa klänningen. Alltså Jessica! Alltså det kan inte bli mer rött. Och blommor förstås. Tack snälla Emilia. Ja. Jag är knallrosa stor också. Ni är våren 2018. Ja. Så att inte blir sågade. Ja.